Okej, Emma Sili, du har varit på det här ungdomsparlamentet idag. Ja. Vad är ditt helhetsintryck nu efteråt? Jag tycker att det funkar jättebra. Just det lilla parlamentet för i lågstadiet och det är jättebra att vi får något sånt i högstadiet och något motsvarande. Och helhetsintryck så tycker jag nog att det funkar bra. Okej. Ni hade ju 3 idéer var per skola. Ja. Och er vinnande idé så var det här med att ni ska få en ny inredning till ert rastrum. Är du nöjd med den idén som blev vinnande för er? Jag är nog helt nöjd med att det är ju ändå efteråt så alla kommer ju någon gång ha nytta av han, just att han placeras ju där vid 8 så det är kanske 8 som ändå kommer använda mest, men just som 7 år kommer ju föra upp en årskurs förhoppningsvis och sånt. Ja, så att jag är nog helt nöjd med. Kan du berätta lite mer om de här andra idéerna ni hade då? Vi hade just det här om dricksfontän och så att vi skulle placera ut några vattenpunkter då, lite var som var i skolan, men så kom vi fram till då när vi behandlade det här mer att det är egentligen skolans sak att lägga pengar på det i samband med den här renoveringen, att vi elever skulle inte behöva göra. Och så det här andra förslaget var att vi skulle få en kaffe- och tebryggare eller som en maskin då, just i den kantinverksamhet. Så kantinverksamheten som vi har i skolan. Yes. Ja, ni gjorde ett initiativ om det, eller ni ska göra ett initiativ om det här så att ni kanske får dem ändå fast det inte gick igenom här idag. Ni fick ge 51 poäng för de här idéerna, så att ni liksom ger 1 åt den som ni tyckte var sämst, eller sämst och sämst, men och 5 åt den som ni tyckte var bäst. Och ni gav ju 5 åt det här med dricksfontänen, men ni gav 4 poäng åt en idé från finska skolan. Varför gav ni så mycket åt dem? För att vi har ju själv ett pingisbord i skolan och just att det är så mycket roligare för någonting att göra på rasterna och sånt. Det var helt enkelt en bra idé att de skulle få göra någonting, så vi tänkte att ja. Fick ni kanske från deras idéer också några idéer till vad ni ska kunna göra i er egen skola för att förbättra trivseln? Jo, nu får man ju alltid snappar man ju upp någonting och sånt, men att just som det här musikprasterna så är det förbjudet i vår skola. Vi har ju som i princip auditorier och sånt, men som alltid så får man ju någonting oberoende var man är, så får man idéer. Så du ser fram emot att det här ordnas som flera gånger också? Att det är någonting som borde fortsätta? Absolut. Okei, tack ska du ha. Tack. Heikki Eränen, sä oot tänään osallistunut tähän nuorisoparlamenttiin. Miltä nyt tuntuu? No, paremmin tämä meni mitä mä ajattelin, että vähän pelkäsin, että saako nämä esitykset kunnolla esille ja tällä lailla, mutta hyvin meni kyllä. No joo, hyvä sitten. Että voitko kertoa vähän tästä teidän ideasta, joka sai eniten ääniä tai eniten pisteitä? Joo, no siis tämmöisiä pöytäpelejä, niin kuin jääkiekkoja, jalkapalloja, airhockey-pelejä ja tämä oli Seiskojen idea ja ne ainakin tykkäs kaikki tosi paljon tästä ja kai tämä tuo sitten lisää viihtyvyyttä kouluun, että hyvin meni. Teillä oli myös 2 muita ideoita, että luulet sä, että voitte tehdä jotain, että saattaisi niitäkin kouluun? Ei näillä rahoilla, mutta... Joo, siis meillä on oppilaskunnallakin omaa rahaa ja tällä lailla, että kyllä me ainakin tämä kaiutin idea, että se sai sen vähän paljon kannatusta, että sitä me ainakin yritetään vielä laittaa eteenpäin. Selvä. Ja sitten on ehkä myös ensi vuonna sitten uusi mahdollisuus saada muita ideoita. Mitä sä tykkäsit tästä ruotsinkielisen kouluideoista? Oliko siellä jotain, jota voisi myös kehittää siellä suomalaisessa koulussa? Joo, no siis se oli tosi hyvä idea se, että tämmöinen välituntihuone, kun tuolla meidänkin koulussa on tulossa just remontti, että jos sinne voisi tehdä sellainen, että mä meinaan kyllä vaan ehdottaa sitä näille opettajille, että jos semmoisen voisi lisätä sinne sitten välituntihuone niin oppilaille. No hyvä, että sait vähän ideoita niistäkin. Mitä nyt tuntuu, että onko tämä sitten jotain, jota pitäisi jatkoa joka vuosi, että järjestetään siis siitä tarvetta? On kyllä tarvetta, että ikinä ei voi liikaa parantaa oppilaiden viihtyvyyttä ja tällä lailla, että tosi hieno idean keksi kyllä. No hyvä, kiitos. Yes, kiitos.